Hej och välkommen till den här presentationen som är introduktionspresentationen av det som brukar kallas för revolutionernas tid. Det här är som sagt en liten startföreläsning för att försöka dra ut de stora linjerna och sammanfatta lite grann vad det här momentet om revolutionernas tid handlar om. Och när man pratar om revolutionernas tid i historia så är det en väldigt vanligt förekommande beteckning på slutet av 1700-talet och början av 1800-talet. Exakt var man ska dra gränserna för den här revolutionernas tid det varierar lite. Ganska ofta kan man stöta på 1776 som en startpunkt och och någonstans 1848 eller däromkring som en slutpunkt. Men det beror ganska mycket på hur man tittar på det och vad man inkluderar i revolutionernas tid. Anledningen till att det kallas för revolutionernas tid det är att under den här perioden, slutet av 1700-talet och början av 1800-talet, så inträffar ett flertal omvälvande förändringar. Och det här har kommit att kallas för revolutioner. En revolution, revolution, själva ordet betyder liksom att det är någonting som går runt. Så det är som någon slags ursprungsordet har liksom med en slags cirkelrörelse att göra. Men faktiskt just under den här tidsperioden så kommer ordet revolution att få betydelsen just att det är en stor omvälvande förändring som påverkar väldigt mycket i samhället. Och det är väl en sak som, som vi kommer att fundera över lite allmänt när vi tittar på de här revolutionerna. hur omfattande de här förändringarna var. Och tittar man på enskilda revolutioner så går det säkert att diskutera, i alla fall i vissa fall. Och i andra fall så blir det säkert lättare att se att de hade en stor betydelse. Och i den här presentationen så kommer jag gå in lite på om man försöker liksom slå ihop effekten av alla de här revolutionerna. Då går det att se att det är rätt mycket saker som har hänt om man jämför liksom före den här perioden med efter den här perioden. Var någonstans befinner vi oss i världen då? Jo, de här äger rum i Europa och i Amerika. Och det har naturligtvis sina skäl till att de inträffar där och vi kommer att gå in på en av de viktigaste grundförutsättningarna som också utgör en av de möjliga revolutionerna i sig. Då, det man brukar kalla för den vetenskapliga eller kanske rättare sagt den naturvetenskapliga revolutionen. Ja, varför ska man då studera revolutionernas tid? Varför ja, är det viktigt att känna till? Ja, det här handlar ju väldigt mycket om förändring. Och den här tiden brukar man se väldigt mycket som just att här händer det en väldigt massa saker som får konsekvenser, som påverkar hur samhällen och stater ser ut och hur människor uppfattar sin ja, verklighet. Och det är, är viktiga aspekter av revolutionernas tid. Att samhällen och stater, hur de är uppbyggda och fungerar, förändras. Men också människors värderingar. En av de kanske viktigaste förändringarna som liksom slår igenom under den här tiden det är den här idén om mänskliga rättigheter. Den skulle man kunna hävda tar betydligt längre tid innan den slår igenom på bred front. Men det sätter igång på allvar här. Det börjar få en betydelse och blir någonting som människor aktivt funderar över och mer och mer utgår från som att jo men det är klart att människor har rättigheter. Och då är det en förändrad värdering i vad som är viktigt i tillvaron. Men sen har vi också en väldigt grundläggande förändring, nämligen av hur människor arbetar och producerar mat. Det här är kanske på många sätt den viktigaste förändringen som de här revolutionerna leder till. Det är ju på ett oerhört grundläggande sätt förändras människors sätt att leva, just genom hur vi arbetar och hur vi producerar mat. Och alla de här förändringarna tillsammans det är det som har lett till att historiker gärna kallar den här perioden för början på den moderna tiden. Jag ska gå in lite närmare på de här övergripande förändringarna för att man ska få något litet grepp om okej, okay, vad blir på det hela taget resultatet av hela den här revolutionära tiden. Och då kan vi börja med det här med förändringar av stater och samhällen. Och nu kör jag i väldigt grova drag. Det här, de här förändringarna i slutet av tidsperioden som då ibland kallas för revolutionernas tid, någon gång mitten av 1800-talet, så är det inte nödvändigtvis så att allt det här har slagit igenom överallt på något sätt. Men de här olika förändringarna har i alla fall Kommit och finns någonstans för, som någon slags exempel eller förebilder som man kan utgå ifrån. Och om vi då tänker, hur var det före någon gång i mitten av 1700-talet? Ja, då var synen på stater att staterna de hängde ihop med olika mäktiga familjer. Det var kungariken eller kejsardömen. Grundidén i den typen av stat är att allt på något sätt, i alla fall i teorin, är kungafamiljens egendom. Den här kungafamiljen eller kejsarfamiljen har en rätt att faktiskt använda i stort sett allt som finns inom staten för sina egna ändamål. Den här idén om vad en stat är, den kommer att förändras under den här tiden till idén att stater är sammanslutningar av människor som samarbetar för befolkningens bästa. Vilket är något annat än att vara kungens personliga leksaker. Och här kan man ju ana en ändring i synen på människor. Som sagt före kan man lite grovt säga att människorna de är helt enkelt kungafamiljens undersåtar. Och med vilken rätt är det kungen som bestämmer över alla människor? Jo ytterst så kommer den makten av Gud. Staterna före revolutionen är väldigt tydligt kopplade till religion som ett sätt att legitimera makten. Efter så kommer idén att människor snarare än undersåtar är medborgare som har rättigheter. Och det är inte överallt som man fortsätter ha kungar men i många fall fortsätter man ha kungar även efter revolutionernas tid, men man har ändrat på idén om varifrån kungen får sin makt. Kungen får inte längre sin makt av gud, utan kungen får sin makt av folket. Kungen är kung för att styra för medborgarnas bästa. Och i det här ligger ju då att om kungen inte sköter det jobbet då kan man faktiskt avsätta kungen och kanske ha någon annan typ av system än republik eller något kanske. Före revolutionen så fanns det naturligtvis massor av krig. Och krig före revolutionerna det var väldigt ofta Just av karaktären någon slags, ska man vara elak kan man kalla det för familjegräl mellan olika sådana här kungafamiljer. Men det grundläggande där är att det handlar om väldigt personliga konflikter mellan olika kungar. Som hade olika idéer, kanske olika religioner, olika målsättningar och så krigade de om det. Det här gjorde både att krig kunde utbryta ganska ofta, för kungar ville gärna ta över områden och sånt för att utöka sin makt, men det innebar också att man förhållandevis lätt kunde sluta fred. För det handlade mest om att de här olika kungarna skulle komma överens. Efter revolutionernas tid så har krig ändrat karaktär lite grann. Krig, åtminstone överlag, är konflikter mellan hela stater eller för den delen hela nationer. Och Det här är väldigt mycket mer omfattande. Det finns en idé i de mer moderna krigen att alla på något sätt är inblandade och har intressen i kriget. Och Det gör dels naturligtvis att det kanske blir svårare att starta krig lite hur som helst för på något sätt så måste man ha folket med sig för att kunna starta krig. I alla fall ska inte folket vara helt emot det. Men det kan också göra att det blir svårare att sluta fred. Därför att när man väl startat krig, då ja, ska man behålla folkets förtroende som makthavare. Då behöver man ju på något sätt se till att försöka vinna det här kriget. Så att folket känner att det var värt det. Annars kanske man sitter väldigt löst på sin tron. Och här kan vi också ana att det kommer in eh, en tanke som blir väldigt viktig, nämligen nationalismen. Som hör ihop, Den, i alla fall i modern tappning. Nationalism som fenomen har, finns det mycket olika idéer om. Men om vi pratar om en modern nationalism i alla fall så uppkommer det i samband med revolutionernas tid. Sen har vi det här med människosyn och värderingar. Och här kan man ju ana lite redan från hur, man, hur synen på vad en stat är har förändrats. Men jag tar det i alla fall för att vara tydlig. Före revolutionen så finns en utgångspunkt om att människor är i grunden olika. Och du kanske känner till det här som man ofta förknippar med medeltiden, det så kallade ståndssamhället. Där grundidén var just att människor är olika och ska göra olika saker i samhället. Och i hela den här ståndssamhälle-idén så fanns då just den här tanken att en människa har en naturlig plats i samhället och det ska inte ifrågasättas. Efter revolutionerna så kommer en annan syn på människor. De kan sammanfattas på det här sättet. Att människor är i grunden lika. Det vill säga inte i grunden olika utan i grunden lika. Vi kan ha olika omständigheter men i grunden är vi lika. Och ett uttryck för det här är, att, är då tanken att människor har rättigheter. Alldeles oavsett om man är rik eller fattig så ska man åtnjuta vissa rättigheter. Och människans position i samhället, det beror på vad människan åstadkommer. Det här är en mycket rörligare idé om människors roll i samhället. Ståndssamhället, det här före revolutionen, lite grovt handlar väldigt mycket om att ja, men om du är född som bonde så ska du fortsätta vara bonde hela ditt liv. Medan den här mer moderna synen på människan som kommer efter revolutionerna. Där är idén att ja, du kan nog bli lite vad som helst i samhället. Det beror väl på vad du gör. Och sen har vi det här med arbete och matproduktion. Före så kan man sammanfatta, återigen lite grovt, hur eh, Arbete och matproduktion såg ut som så att samhällena var agrara, alltså jordbruksbaserade. Jordbruket var det viktigaste och totalt dominerande sättet att producera mat. Och de allra flesta arbetade med jordbruk. Den viktigaste kraftkällan var muskelkraft, antingen människors muskler, mänskligt arbete eller att man använde djur för att få extra muskelkraft. Det var den absolut viktigaste kraftkällan före de här revolutionerna. Efter revolutionerna så händer saker och ting. Samhällena blir mer och mer industriella, vi får fabriksarbete. Och det här med industrier och fabriker, det innebär att vad människor arbetar med förändras. Efter revolutionerna så är det som så att de flesta inte arbetar med matproduktion. Utan man ska jobba med andra saker. Det här har att göra med det här som man kallar för industrialisering som effektiviserar jordbruket så himla mycket. Så man behöver färre människor för att producera ännu mer mat. Och då behöver inte så många människor jobba med matproduktion och då kan de arbeta med annat. Och där hänger det ihop med en serie tekniska uppfinningar som kan sammanfattas med att den viktigaste kraftkällan efter revolutionerna det är mekanisk kraft. Människor har lärt sig att använda mekanisk kraft för att driva olika maskiner. Då är man inte lika beroende av muskelkraft längre. Och den mekaniska kraften kommer att bli helt dominerande för arbete. Det här var som sagt ett försök att väldigt övergripande sammanfatta de viktigaste förändringarna som alla de här revolutionerna tillsammans. Eh, bidrar till på olika sätt. Ska jag säga någonting avslutningsvis då om vilka är de här revolutionerna? Och jag har redan nämnt att vi har en slags bakgrundsrevolution som egentligen sker lite innan det man brukar kalla för revolutionernas tid. Man brukar prata om den naturvetenskapliga revolutionen som ofta förläggs till 1600-talet. Och sen får den följdverkningar under 1700-talet i form av det som brukar kallas för upplysningen. Sen har vi det som utan tvekan är den viktigaste revolutionen som sker, börjar ske under 1700-talet och fortsätter kanske på sätt och vis än idag. Det är det man brukar kalla för den industriella revolutionen. De här revolutionerna som jag har pratat om nu, de är liksom vissa typer av revolutioner. Man kan ju fundera på vad ser man som en revolution. Ganska ofta så kopplas det till politiska omvälvningar, alltså man störtar någon som sitter vid makten och skapar ett annat sätt att styra ett land. De här, den naturvetenskapliga och den industriella revolutionen, de är inte politiska revolutioner i första hand. Utan det här är ju andra typer av förändringar. Där man kan säga att den naturvetenskapliga tillsammans med upplysningen det handlar om idéer men också om kultur, alltså människors sätt att tänka och förstå världen men också människors sätt att förstå sitt eget samhälle och hur man ska leva och vad man har för kulturella värderingar. Den industriella revolutionen, den är väldigt kopplad till ekonomi, alltså produktion, men också teknik, tekniska uppfinningar. Och de här kan man på många sätt säga är kanske de mest grundläggande och viktiga av revolutionerna. Men det finns också ett antal andra. Och där kan vi prata om politiska omvälvningar, alltså politiska revolutioner. Och där har vi ett gäng. Vi har den nordamerikanska revolutionen. Börjar, brukar man säga, 1776. Och så har vi den franska revolutionen som brukar anses börja 1789 och som har ganska stora efterverkningar i Europa med den så kallade Napoleontiden i början av 1800-talet. Och så har vi den haitiska revolutionen brukar anses börja 1791. Och dess olika följdverkningar som innefattar det man brukar sammanfatta som Latinamerikas självständighet. Och sen har vi lite senare samling revolutioner som jag här kallar för de liberala och nationalistiska revolutionerna 1848 51 och de här kommer vi ta upp i fortsatta presentationer. Jag kommer att gå igenom både den naturvetenskapliga revolutionen och den industriella revolutionen lite för sig. För de är så viktiga antingen som förutsättningar för allt det andra eller för att just den industriella revolutionen den är viktigast överlag. Men så kommer också presentationer om de här politiska omvälvningarna så att man kan få lite grepp om vad de handlade om. Avslutningsvis så visar jag mina referenser för egentligen hela det här avsnittet om revolutionernas tid. Det är de här böckerna jag byggt det här på och som jag också bygger de andra presentationerna om revolutionernas tid på. Tack för att du har lyssnat!